Kan du sjunga en sång? Kan du sjunga Blinka lilla stjärna? Blinka. Kan du sjunga den? Jag hör inget. Vad är tomten där? Vem är det? Vad heter hon? Vad heter hon som sjunger? Vem är det som sjunger? Inte. Va? Inte. Va? Gide? Nej, det är det inte. Vad heter hon? Flicka. Ja, vad är det för flicka som sjunger? Känner du igen henne? Känner du igen henne? Ja, vad heter hon då? Addi Kärg.